kraft. En ung kommun, rak i ryggen och med spänst i stegen. Stan där de breda pojkarna bor. Ja, här är ju brottaren Frank Andersson till exempel uppvuxen. Men det är också Peter Lumark, Laila Westersund och Galenskaparna. Men Trollhättans stolthet och ögonsten, det är älven det är i alla fall. Med all sin kraft och med all sin styrka också. En mycket sevärd plats är förstås Fallen. Under Fallens dagar 15-17 juli har Trollhättan en stor folkfest. I centrum står vattnet i fallfåren. 300 000 liter i sekunden forsar fram här. Och det betyder totalt 54 miljoner liter vatten under de 3 minuter som dammluckorna är öppna. Den 14 augusti år 1800 öppnades den första slussleden förbi Fallen i Trollhättan. Och därmed var den efterlängtade farleden mellan Östersjön och Västerhavet äntligen klar. Men sedan dess har leden förstås moderniserats efterhand som gått. Och här är de gamla slussarna. Sommartid trängs de här fritidsbåtarna med de riktigt stora fraktfartygen. Trollhättan kan också stoltsera med ett Saab-museum. Här möter man alla Saabs bilmodeller från den första tillverkad 1946 till de allra senaste modellerna. Inträdet är gratis och under sommarhalvåret besöker många turister museet för att få ta del av hela Saabs historia, en bit av Trollhättans själ. Vi får nu vidare norrut och in i Dalsland, ett Sverige i miniatyr. Håverud är verkligen Dalslands hjärta och hit kommer varje år hundratusentals människor. Och då kan man ju fråga sig, vad är det som är så väldigt speciellt här? Jo, här finns den mäktiga akvedukten, lika fascinerande idag som för 100 år sedan. Hit kommer man för att besöka Dalslands center också med sina vackra utställningar. Eller varför inte göra ett besök in på Håveruds kanalmuseum? Eller äta en god middag i den ståtliga herrgården. Dalslands kanal är en 254 km lång vattenled där det mestadels färdas på trolska sjöar och andra naturliga vattendrag. Den grävda kanalen är dryga milen lång och 29 slussar måste passeras för att klara nivåskillnaden på 66 meter. Och slussarna de är fördelade på 15 stationer som man måste förbi med sin båt. Vi paddlar vidare norrut och hamnar då i Baldersnäs som ligger i anslutning till Dalslands kanal. Baldersnäs herrgård har en 200-årig historia som är sammanlänkad med de dalsländska järnbruken. Och här på Baldersnäs bodde kongen på Dal, bruksherren Carl Fredrik Wern, och hans intresse för engelsk parkkultur präglar halvön än idag. I mitten av 1800-talet så ansågs parken vara en av de främsta i sitt slag i Sverige. Nästa anhalt är Ed. Orten när Karl XII slog läger innan slaget vid Fredrikshalls fästning i Norge. Att våga sitt liv för sin konung och släkt, det är där både Gud i och människor tänkt. Därför ska vi käckt i vår blå dräkt gå på stå, dundra och slå. Ja, den blå alla så att det döda ligga neder som strå. Bussar och trumman, de går allt på.
Det är inte bara Karl XII som har fascinerats av den dalsländska idyllen i Ed. Grönnebacke camping fungerar året om och dit kommer turisterna från hela Europa för att njuta. Och de här små trollen välkomnar sina gäster. På andra sidan sjön Lilla Le ligger Vildmarksporten, en semesteranläggning med 72 välutrustade lägenheter. Sista anhalten på vår resa blir Dalslands enda stad, Åmål. Tänk, inte en enda parkeringsautomat och inte ett rödljus.